Jajamensan, och nu ska vi festa till det här i Täby. Är ni redo? För nu kör vi. Hallå Gunhild! Hej Daniel! Välkomna! Vad kul att få träffa dig. Ja men detsamma, detsamma. Jag är lurad. Äntligen säger jag. Ja, du har längtat efter mig. Ja men absolut, jag har varit med sedan vi startade. Wow! Men du, om du har varit med så länge som du faktiskt har, så vet du ju hur det här går till. Så du menar jag ska dra nu? Jajamensan! Wow! 38 471 kronor. 38 471 kronor! Stort grattis till dig, 192 000 kronor. Oh, tackar, tackar! Tack ska du ha. Hej då, hörni! Hej då! Nu ska jag alltså på Ingrid och hon sitter här borta i biblioteket. Hallå i stugan! Välkommen upp! Kommer du ihåg varför du gick med i Postkodlotteriet? Jag tyckte ju att det var en bra idé det här att man liksom bidrar till en massa olika organisationer utan att behöva anstränga sig så mycket. Så finns det någon organisation som du brinner lite extra för eller? Ja, jag själv har lite hjärtfel, så Hjärt-Lungfonden. Och sen har jag många anhöriga som har fått cancer och Cancerfonden är också högt på den banan. Vill du dra ditt första guldkuvert? Jag kan prova med det. 38 471 kronor. Vi fortsätter. Oj. 38 471 kronor. Oj. Stort grattis till dryga 153 000 kronor. Åh, tack snälla. Det var ett rent nöje. Stort tack, grattis. Tack ska du ha. Tjenare. Tjenare. Är det Birger? Det kan det vara. Får man stiga på? Stig på. Jag är här för att berätta för dig att du är vinnare i postnumret. Så härmed vill jag räcka över. Ja, men en sista där. 49 000 kronor. Usch. De är dina, Birger. Det var inte dåligt. Innan jag går så skulle jag faktiskt vilja ge dig en till sak. Det är nämligen så att du har vunnit en Volvo V60 B3 värde 393 800 kronor. Du skämtar. Den är också din. Du skämtar. Nej. Att vinna en bil, ja, jag vet inte ännu. Det har inte smält ännu, men det är ju fantastiskt. Där står hon. Oh. Så där, ja. Första bilturen, den går nog ut i svinningen. Bara för att reta svärsonen lite grann.